Rally Sweden 2022 väntar runt hörnet. Ja, snart är det dags. Rally-VM har kommit hit till Umeå. Och idag ska jag faktiskt fara ut med trafikpolisen som vill informera alla besökare om ganska viktiga detaljer kring när man ska ta sitt fordon ut till de här rallysträckorna. Så ja, vi kommer faktiskt att byta bil. Vi ska hoppa ut från den här och in i en polisbil och fara ut till en av sträckorna där de håller på att träna just nu, så att vi får stå i rätt miljö. Sen kommer jag även att träffa säkerhetsansvariga som ska berätta lite om just det här med fotgängare. Hur man kan stå efter sträckan och vad man inte får göra bland annat. Men vi drar iväg först med polisen. Det kommer att innebära att folkmängden i Umeå kommer att i princip fördubblas. Det var väl ursprungstanken i alla fall från vår sida när vi planerar inför rallyt. Nu får vi se med tanke på pandemin och restriktionerna som har varit om så blir fallet. Men vi kommer att ha väldigt många människor runt om i Umeå. Betydligt fler än vad vi är vana vid. Det kommer innebära att det blir trängre vart man än egentligen beger sig. Både ute på vägarna, om man nu ska in och trockla i centrum, så kommer det vara väldigt svårt att ta sig fram. Så att våran vädjan till er som ska besöka rallyt är ju att lämna bilen hemma om man har möjlighet. Jag skulle också uppmana till att använda er av logistiken som arrangören har ordnat med bussar. Ultrabussarna kommer man att kunna åka om man nu har biljett till rallyt. Det finns större parkeringar man kan åka till och därifrån ta såna här shuttlebussar då. Så att det gör ju att vi minskar trycket ute på vägarna och att man nu färdas på ett ganska säkert sätt som besökare. Med över 58 000 registrerade snöskotrar i Västerbottens län så kommer nog flertalet att välja att ta skoten till rallyt. Men då gäller det att kolla vad som gäller inför rallyt och vägarna dit. Det är ju en sak vi vet redan nu, att det kommer skilja sig mot rallyt i Värmland. Att vi kommer ha betydligt fler skotrar ute, och det kan vara från ett par hundra upp till flera tusen skotrar ute i terrängen. Det man ska tänka på då, det är precis som när man ska ta bilen, att kolla upp via hemsidan då, att vilka leder är jag får köra efter. Vissa leder kommer att vara avstängda med hänsyn till bland annat rennäringen då. Och då är det så att säga förbud att köra efter de här lederna. Det kommer också vara ett förbud att åka terrängkörning 3 kilometer runt om varje specialsträcka. Det är inte bara taget ur luften och något hittepå, utan det är för att alla ska komma fram där och vara trygga och säkra på platsen och inte då av olyckshändelse hamna inne på någon form av sträcka, vilket skulle bli helt katastrofalt dåligt. Hemska följder utav det. Så att allt det här är planerat för att man som besökare ska vara så trygg som möjligt och få en så trevlig upplevelse som möjligt. Så att därför uppmanar jag också alla att verkligen lita på att arrangören, alla funktionärer där ute har gjort sitt bästa för att det ska bli så bra som möjligt. Följer man de här anvisningarna och rekommendationerna så kommer man få en trevlig dag ute i skogen. Och det gäller såklart samma regler som alltid när det gäller skoterkörning, berättar Johan som kommer vara en av poliserna på plats under rallyt ute i skogarna. Det är att du kommer kolla nykterhet. Det är ju samma promillegräns ute i terrängen som på vägen, 0,2 promille. Vi har ju hjälmkrav sedan 2016, måste ha godkänd hjälm. Även barn upp till 7 år kan ha annat lämpligt huvudskydd, men du måste ha hjälm även på barnen. Vi pratar om registreringsskylt, fram till väl synlig, och att den är påställd och så. Det min kollega Roger pratade om också, att runt varje specialsträcka kommer det vara 3 kilometer, kan man säga, en cirkel runt, där man inte får färdas i terrängen med snöskoter. Utom på särskilt uppmärkta leder. För tillsammans med rallyt och skoterklubbarna kommer man att göra skoterleder in till området. Det är ju syftet att kunna ta sin skoter. Men det är väldigt viktigt att man kör en utmärkt led. Nu har länsstyrelsen lyst av det här. Så risken är att åka på böter på 1 000 kronor om vi träffar på någon på ett ställe där man inte får vara. Och ytterst är det ju säkerheten. Vi vill inte ha en familj som står på kanske en kurva där vi har en avåkning eller så. Utan vi litar på arrangören tillsammans med funktionärerna har tagit rätt på de säkra ställena. Och det är därför det syftet är att det är avlyst. Och även för rennäring och så vidare. Även markägare, att vi inte kan ha skotrar överallt ute i terrängen.
Om man väljer att ta bil ut, vilka regler gäller då? Då är det ju arrangören tillsammans med funktionärer som kommer ha uppställa parkeringsplatser. Det blir ju kaos om alla kommer att ställas efter vägarna här. Dels om det händer en olycka och utryckningsfordon till exempel måste komma fram eller så. Så det är viktigt att följa det under den här rallydagarna. Att man följer anvisningar och även anvisningar från de funktionärer vart man ska parkera. Sen är det viktigt också, sådana här gånger när det samlas mycket människor och att många bilar är ihop samlade. Så tänker vi även på att tömma bilen själv, som vi brukar säga. Det kan dra till sig element som kanske tar chansen att göra ett inbrott i en bil eller så. Så ha inte några värdesaker kvar i bilarna, så det tar man med sig. Eller så gör man undan det så att det inte är synligt i bilen. Ja, om vi kommer in på det här med apostlahästarna, folk som kommer att gå och titta och stå efter sträckorna och titta. Det är ganska strikta regler som gäller där. Ja, det måste ju vara, för rally kan ju vara farligt, och framförallt om du står fel så är det jättefarligt. Så det gäller att följa de reglerna som finns. Man kan inte bara gå och ställa sig vart man tror att man ska se bra, utan det, man måste följa riktlinjer. Ja, och där är ju framförallt våran bandning som gäller. Vi sätter ju upp det som många säger ATA-band, och det är ju många gånger ett rödvitt band. Och det använder vi också, men bara för de tävlande. Så de rödvita banden som finns är inte för publik. Än de banden som finns är ett gråvitt band där det står lite reklam på. Det banden sitter, det får publiken stå. Så det är ganska enkelt. Där det finns ett band, gråvitt band, det får man stå. Det är det säkert. Vad händer om man skulle liksom kila genom skogen då, som kanske en del plankar in på området, och bara hitta en spot att stå på? Ja, då finns risken att sträckan blir struken. För alla bilar har ju inkar kameror idag, så att internationell förbund och vi sitter och tittar på de där filmerna, och dyker det upp personer på platser där de inte bör stå, en del vill ju stå ända ut på snödrivan, vilket är totalt livsfarligt, då kan internationell förbund gå in och säga att nej, det här är för farligt, nu stoppar vi sträcka, och så kommer rallybilar att åka i vanlig promenadfart över sträckan och ingen full fart alls. Så det kan räcka med en person som står fel, så kan sträckan bli struken, och då får inte alla som står rätt se något rally i full fart. Vi kan börja med ett exempel. När rallybilen kommer så som den här bilen står nu och ska svänga in och ta vinkel höger här, så är det väldigt, väldigt farligt att stå rakt fram här. Och det kan det vara lite lurigt för publiken, för vi sätter ett rödvitt band för att hjälpa förarna och se att här ska vi svänga höger. Men då kan en del publik tro att det här är det okej att stå, för här sitter ett band. Men här skulle vi behöva ha ungefär 300 meter helt fritt från publik, för att missar de den här korsningen i den hastighet där de har, kan ha hänt någonting med bromsarna, då kommer bilen och bara försvinner över här flera hundra meter. Likadant, lyckas de att ta kurvan men kommer i lite för hög hastighet, så är risken stor att de hamnar i det här området i ytterkurvan. Som vi alltid beskriver, precis efter kurvan i ytterkant är väldigt farligt. Även likadant precis i innerkurvan här är väldigt farligt. Där trycker ju en del att innerkurvan är helt okej. Men många gånger så kommer bilarna lite för fort. De kanske tar hjälp av snövallen för att få ner hastigheten och kan då hamna på innerkant. Och det blir farligt för det som står där. Däremot, om vi tittar bakom oss här på den här ytan där bilarna liksom fortfarande är på väg rakt fram. Här ut kan publiken stå. Nu kanske inte är en jättebra publikplats med mycket snårskog, men den är säker i och med att bilarna vill svänga höger här. Så den platsen kommer vara bandad. Här kommer det kunna stå publik, men inte ner i de här andra områdena. Här ska vi ta hjälp av min kollega Micke här, som visar hur man ska stå. Man ska stå bakom snödrivan, och det som fattas i den här bilden är ju bandet. Om du kommer upp här mycket och visar hur du inte förstår, som tyvärr en del gärna vill stå. Här kan du en del uppfatta som att snödrivan är känns trygg och stå precis uppe i snödrivan. Men det här är livsfarligt, och det här är jag helt övertygad om, att står en person så här, så kommer internationell förbund att säga att den här sträckan stänger vi nu, och så blir det ingen mer rally i full fart. Det lät ju fruktansvärt tråkigt. Ja, det är det ju. Det är ju verkligen fruktansvärt tråkigt för alla som sköter sig. För det ska vi veta, att den mesta rallypubliken sköter sig. Men det finns tyvärr några som vill smita fram där det inte en bör att stå.
Så att det gäller verkligen att tänka efter det, så inte en saboterare för alla som sköter sig och vill se rally. Vi vill ju att folk ska besöka där, att man ska göra rätt, utan sök uppgifter innan man har kollat upp i kartan vart man kan köra, så att inte vi behöver träffas på ett sånt sätt, utan man kör utstakade leder som är öppna. Då ser vi inga problem med det. Vi ser ju verkligen fram emot. Vi har ju planerat det här under väldigt lång tid, och vi är fullt medvetna om att det är ju verkligen avhängt att folk kommer dit, och det är folket som kommer att göra det här till en fest, både för arrangören, för staden Umeå och för de som tävlar. Annars blir det ju inte alls samma upplevelse. Så att kom dit och ta del av rallyt.